Och där går starten alltså för ungdomens 10 mila 2019. Sådär ja, då är 10 mila kaven 2019 igång på riktigt. Ungdomarna drar iväg då precis utanför arenaområdet som ser med en konstgräsplan och en naturgräsplan. Naturgräsplanen används alltså för utgående löpare, växling och kartplank. Men här ska de springa runt hela arenaområdet alltså för att ta sig upp till startpunkten. Och det är någon som borrar på riktigt bra där framme i spets faktiskt redan från början. Ja, nu får ni klappa in täten här på den första sträckan av ungdomskaven alltså. Det är Ravinen, Oskar Aneland, som kommer allra först in här. Och då sker växlingen så att så stämplar här på mållinjen. Och sen blir det en hårnål verkligen tillbaka ut. Och sen under bron in till kartplanket. Men Oskar Aneland för Ravinen tar hem den första sträckan. Och då har ni också grafiken där vad det gäller växlingen. Så de bägge tjeckiska lagen. Så ser då, Noel Brown kommer där uppe se. Han är på väg ner till bron, Växjös andra lag, alltså med Noel Brown. Oskar Aneland, Ravinen i ledningen 3 sekunder före Farum Tufsilde. OK Lokomotiva Pardubice från Tjeckien 10 sekunder bakom som trea. Och OSK Praha från Tjeckien också in som 4, 12 sekunder efter. Och här följer vi nu Oskar Aneland fram till växling. Ravinen i täten alltså. Kul, det är klart man ska vara nöjd. Här kommer Nydalen, Hakaspojkarna, Snättringe och Hakaspojkarna. HP med 2 lag med här. Ja, det är en stor bredd. Verkligen. Nu är vi ute på den andra sträckan vid den 10:e kontrollen. 3,5 kilometer ut. Och som ni ser, 1 lag har stämplat alldeles ensamt. Och det är Snättringe och Isak Gelius som har varit där. Här kommer nu Nydalen och här kommer Ravinen. 50 sekunder efter. Och Olle Kalle då för Ravinen 54 sekunder efter Isak Gelius. Alltså täten på den andra sträckan av ungdomskaven. Och det är Snättringe SK som är i täten här av ungdomskaven alltså. Efter en jättefin sträcka här av Isak Gelius. Som matar på hela vägen in. Snyggt Isak. En riktigt fin sträcka. Och in till täten här alltså. Och växling. Ska han snurra runt här i hårnålen. Och sen bort då. Under bron där borta. Och till kartan. Och ut sen på den tredje sträckan för Snättringe SK. Men hur som helst. Här har vi Nydalen. Här är Nydalen ja. Här är Nydalen. Alldeles ensam. Häftigt. Häftigt. Jag har en klocka rullande här på Nydalen. Ska vi se hur stor ledning hon har här ute. Det här är nog den enda som finns i just det här området. Där kommer hon. Där var ju Nydalen. Där var ju Nydalen. Och Ravinen. Och Ravinen. Maja Mo Jelseth och Smilla Mogensen. Ja, Ravinen var med där. Hon var inte med tidigare. Så att hon tappade lite där. Nydalens Maja Mo Jelseth. Där kommer Maja. Där kommer Maja, stämplar vi sista där, Nydalen alltså. I ledningen med en sträcka kvar är Nydalen skiklubb ifrån Oslo. Det känns som att det är hon som har haft taktpinnen hela den här sträckan. Skönt, driver steg. Vi ser Smilla där borta också, stämplar vi sista just där. Smilla Mogensen alltså för Ravinen. Häftigt! Nydalen är i ledningen. Och som jag sa, Nydalen var 2 i fjol, har jag fått fantastisk rad. De vann alltså 2015, de var 3 2016, 4 2017, 2 i fjol och är med i år igen. Det är grymt imponerande. Ja, det är klass på den ungdomsverksamheten. Ja, och den enda segern är alltså där 2015 när Nydalen vann i Skepptuna var det. Måste vara. Ja, men nu bäddar de upp. Absolut. Här kommer Maja, Mo Jelseth alltså. In mot målstämpling och sen då ta sig runt bort till kartplanket för att skicka ut sista 6-löparen för Nydalen. I ledningen alltså, efter 3 sträckor är Nydalen skiklubb ifrån Oslo i Norge. Och här kommer nu upp över sista puckeln, Smilla Mogensen för Ravinen. Och där vet jag att det är Amanda Granqvist springer sista för Ravinen. Jag vet inte vem som springer sista i Nydalen. Vi kan notera det medan vi väntar på nästa lag då. Om vi är på väg ner mot den sista och växling här om en stund. Att Smilla Mogensen och Amanda Granqvist ska springa samtliga 3 kavlar.
Det är rätt unikt. Ja, det är unikt. Ja. Ska vi se då när vi har nästa lag på väg in. Där stack Nydalen ut. 18 sekunder. 18 sekunder är ledningen. Hon hade bra drag i steget här på slutet. Maja Mo Jelseth. Karlskrona, Hakaspojkarna, Snättringe har varit vid förvarningen. Även Nyköping har varit vid förvarningen nu. Jajamensan, sex lag har stämplat vid förvarningen. Men det bör vara Karlskrona som är nästa lag in till växling här på, i ungdomskameran efter tre sträckor. Även Ravinen då har stuckit ut på den sista sträckan. Pia som kommer där borta då. Det är jag helt säker på. Hon ser snabb ut. Närmar hon sig. Och hon var ju 18 sekunder före Ravinen ute på den här sträckan. Att det är lite att gå på Jonsson ser säker ut. Ser väldigt säker ut. Stabil. Stämplar. Där. Där sitter Pia. Henne. I stämpeln. Springer ut. I vägen. Ja, hon ser säker ut. Det där så stabilt ut. Och det finns inget annat lag förutom då andra sträckan. Nej, men det är ingen sista sträcka och klockan är uppe. Ja. Nu har det gått 18 sekunder. Ja, precis. Ser henne. Nu kommer det något här till vänster. Ja, men det där lite är snett. Karlskrona. Ja, Karlskrona. 50 sekunder. Mm, ska se vad de sätter stämpeln i. Ja. Kommer hon? Exakt samma som det var på ut, sprang ut. 56 sekunder. Hon ser snabb ut hon också. Alltså, Joss, är det inte Ravinen som står där uppe? Jo, det står. Nej, det är en kille. Ja. En kille, ja. Det var inte Amanda. Men det känner vi. Här kommer hon. Här kommer hon. Och då är hon trea. Då ska vi se vad det blir nu. Vi är uppåt 1,15 redan, vet du. Ja, se här. Här kommer Ravinen. 1,20, ja. Perfekt. Hon har planen kvar. Det kan vara lika fint driva alla tjejerna här på vägen ut. Så de, det där blir tufft jämt. De springer verkligen perfekt enligt det tidsschemat som är lagt. Men här är Karlskrona. Nej, det är Karlskrona. Karlskrona. Det är ju Alma Svennerud som kommer här i täten. Ja, Alma sprang fort fram till TV-kolonnen. Det noterar vi. Ja, Alma Svennerud är ju där. Då har hon passerat. Här, här, här kommer Pia. Här kommer Nydalen och det är 13 sekunder. Det här blir en rafflande slutstrid. Här kommer Amanda Granqvist. Här kommer Ravinen. Tre lag inom 22 sekunder med två kontroller kvar. Frågan är hur mycket de ser varandra. Ja, det känns de inte riktigt som att de hade koll på... Det var inte min känsla heller. Man borde ju kunna tänka sig att om man sett dem att man hade en annan forcering ut från kontrollen. Men nej. När nu ungdomskaven 2019 ska avgöras. Här är Amanda Granqvist för Ravinen och hon är tydligt först. Hon är tydligt först. Det var ingen bak i ryggen. Där borta kommer Pia Jangvik. Och där kommer också Alma Svennerud. Ja, och Karlskrona kommer Svennerud fort. Passera Nydalen Karlskrona. Och jagar nu Ravinen och Amanda Granqvist. Det är inte så stor lucka. Hon går fort nu Alma Svennerud för Karlskrona. Oj vad det biter. Oj vad det biter för Karlskrona SOK. Och Alma Svennerud. Upp över bron då. Och det här är en fight nu mellan Ravinen och Karlskrona. Vilken fight. Och Svennerud, hon pressar, pressar, pressar och pressar sig förbi Ravinen. Karlskrona SOK är kanske på väg mot seger. Kranstösen får inte lägga. Det blir Karlskrona SOK som vinner före OK Ravinen. Och här kommer Nydalen in som trea. Vilket drama och vilken avslutning av Alma Svennerud. Och då ska ni veta att segerlaget då för detta Karlskrona kan vi notera Hugo Larsson, Anton Törnqvist, Adam, det har jag parallella sträckor också. Ni kan se att jag ska läsa här. Adam Valk står där. Emma Sättervall och Alma Svennerud. Karlskrona SOK alltså vinner. Vi ser fjärde gången Karlskrona är med. Ej godkänd första året. 12 för 2 år sedan. 6 i fjol. Och nu är man segrare av ungdomskaven. Men vilket drama. Vilken fight det har varit.
skyltarna. Så här blev det alltså att Karlskrona SOK har vunnit ungdomskaven 2019. En sekund, spurtstid där. Almas vänner ut starkt på slutet. Tvåa, OK Ravinen och trea, Nydalen. De tre lagen var i särklass, ser ni också tidsmässigt. Fyra Lynx, femma Hakaspojkarna, två. Sexa Espon Sunta, fjolårsvinnarna. Sjua Västerås, åtta KV, nia OSK Praha ifrån Tjeckien och tia IF Tor. Där går starten på damernas 10 mila 2019. 347 och då släpper vi lös damerna på den första sträckan av damkaven 2019. Kul att konstatera är att damkaven och antal lag, anmälda lag, har ökat tydligt i år jämfört med i fjol, vilket är överraskande för mig, men väldigt roligt. Såklart, jätteroligt och överraskande som du säger när det går så här långt söderut, att det är så många som tar sig ner hit och vill vara med och springa. Och sagt, nu viker de in i skogen och här ska de nu dyka upp, de första löparna på väg bort till startpunkten. Och Lilian Forsgren ser vi, den svenska landslagslöparen där. Och OK Kåre, minsann. Men Lilian sprättar på bra här. Ja, det är verkligen. Och det är väl lite intressant laguttagning som Tisan har gjort med att sätta Lilian på första sträckan. Ja, och sen har de syskonen Kärnlund på andra och tredje. Här kommer Parma. Här kommer MS Parma, ryskan va? Jajamensan. Och vi ska nästan släppa klockan. Och vilket pip det här i skogen just nu. Ja, TP. Parma stämplar där, trycker igång klockan. Det är igång. TP har vi där. KV. Där har vi Tilda, Sortuna. Biosen. Åh, oh, svårt att vara så. Och Barn Kristianstad. Han, du räknar om hur det var. Här kommer Mora. Mora kommer. 20 sekunder har gått. Ja, och de drog iväg alla i en fin fart bortåt. Här har ni Sari Antonen, springer första för SK Pojantetti från Olo, från Uleåborg i Finland alltså. Och det är absolut första löpare mot målet. Hon kommer ha en ledning på en 40-45 sekunder ungefär. Vid förvarningen också ska ni veta. MS Parma, IFK Mora, KV, Byåsen, Skogshjortarna, Tampereen Pyrintö, Pan Kristianstad och Hellas. De har passerat förvarningen, men Sari Antonen, varma applåder nu hörni för finländskan, den finska landslagslöparen som springer första för SK Pojantetti. Alltid bra damlag Pojantetti, eller alltid med de senaste 10 åren, senaste decenniet. Ja, men de har ju ett bra lag verkligen som alltid är med högt upp. Sari Antonen alltså först in till växling och hon är helt ensam. På vägen till växling, IFK Mora alltså på väg mot en andra plats här på första, första sträckan för Paula Gross. Även om hon blir utmanad här på slutet av Evelika Kasiko som springer för KV, estniska landslagslöparen, och Anastasia Rodnaya för MS Parma, ryskan alltså. Så här är Finland, det är Schweiz, det är Estland, det är Ryssland och sen är det Norge och det är Spanien. Ja, det är internationell prägel på den här första sträckan. Och... ja, det är fascinerande faktiskt. Ja. På de sex första placeringen har vi sex olika nationaliteter. Ja. Det är häftigt. Ja, bland det... löparna. Här är KV. KV, absolut KV. Finska KV är där alltså. Och sätter ner den där stämpeln. Då var det nog hon som hade det vänstra vägvalet och... som hade den vänstra gafflingen där. På vänstervägvalet. Och det här är alltså lettländskan Laura Wike som springer för KV. Ja, det är Evelika Kasiko på första och nu Laura Wike. Estland, Lettland öppnar KV med. Här är Hellas framme. Tampereen Pyrintö. Där är... ja, Hiden Kepäjat var det. Alta Ösa. Fin start för Alta Ösa. Josefin Heike här nu. Och så tisaren är med. Och Pan Kristianstad. Och IFK Mora. Åtta lag. Och KV är ju med där i Hiden Kateyat. Gruppen alltså längst fram. Pan Kristianstad ser ni rött där också. Strax bakom Nicole Ljungdahl. Här ser ni lite tänkta vägval då. Vad det gäller från banliga håll då. De har preparerat. Här ser ni ganska stor skillnad längdmässigt. 17-20 där uppe i det blåa. Mm. Ja. Jämfört med 11-60 som är ganska rakt på. Ja, och det är klart att
17.20 där är väl lite väl långt, men ett intressant vägval tycker jag är det här röda. Där du får en hel del väglöpning och stora stigar som ju trots allt bara då är en 240 meter längre än att trockla sig fram mer på sträcket. Om vi kikar på de här första blupparna nu som vi ser här med Hidden Cartayat-gruppen där som nu passerar vägen och rakt på genom det här tomtområdet där det finns en passage som ni ser. De tänker inte höger. Nej, det är ju en bra inledning. Du går igenom passagen där och sen har du efter husen här, tomtmarken, så har du lite stig, men sen fastnar du. Mm. Antingen så ska du då vika rätt söderut och fortsätta stig, men kommer ju ingenstans närmare kontrollen, eller så ska du då ge dig in i lite mer brötigt. Jag tänker också, den här stora gruppen som passerar där bakom KV, det är ju Laura Wike som är först där. Det är inte lätt att bryta sig ur den gruppen heller när du väl passerar vägen. Hade tänkt springa höger, men alla kör vidare. Nej, då skulle du vara stark. Ja, och jag tror ju mycket att de här löparna har ju till uppgift att se till att sin tredjesträckslöpare ska få ett väldigt bra utgångsläge. Och det är deras uppgift. Och det är klart att det är flera väldigt, väldigt bra löpare som går ut här på... Här har vi nu Gabriel Rasatite vid den sista kontrollen och på väg ner mot målet. För Hellas alltså i ledningen av 10 mila och damkaven. Och nu ska Nesta Orlova ut på den tredje sträckan, den långa sträckan. Tatjana Ryabkina, eller Tanja Ryabkina, hon springer sista, självklart. Absolut. Nu kommer vi till ett intressant läge här för att se hur Hellas tjejen kommer reagera. Kommer hon vänta in de här bakomvarande lagen som i och för sig inte är så långt efter? För jag menar, här är det ju som sagt många bra tjejer som kommer gå ut och jag tror att de kommer försöka hålla ihop ganska så länge. Ja, Hellas alltså på väg in mot ledning här. Applåder hörni för Gabia Rasatite som springer den andra sträckan för Hellas i ledningen. Efter två sträckor av damkaven 2019 här i Skåne. Och på tal om Skåne, Pan Kristianstad är tvåa på vägen till växling. Nicole Ljungdahl med en jättefin sträcka för orangeklädda. Det är ju den orangea staden, ni vet handbollen. Det kör jag orienterar nu också med orange. Nicole Ljungdahl gör en kanonsträcka. Sen har ni Anne-Maja Finke för Tampere Pyrentö. Och sen har vi Laura Wike, KV. Och så då Elinor Kärnlund för Tisaren. Det är de fem lagen. Ytterligare två lag, till exempel i förvarningen. Tre lag ska jag säga. Point 30, IFK Göteborg. Kirsten Normi har avslutat fantastiskt bra. Alf Lösa och Hidden Cartayat är på väg. Men fem lag här nu inom 29 sekunder. Du minns ju, här har vi förresten växlingen för Hellas. Vi minns ju Lillomarka, Falun, Långa natten. Här är Esko Pojantetti då på väg in med Sara Niva som sjätte lag till växling. Och sen vi också Kirsi Normi för IFK Göteborg där borta på hyllan. På vägen vi. Hon gör en jättefin sträcka, Kirsi Normi, och för verkligen IFK Göteborg in i matchen ordentligt här på den andra sträckan. Men Pojantetti inne som sexa. 1.33 efter. Lidingö alltså med Helena Karlsson, Emma Bjesmo och Anna Backman. De har en stark avslutning i Lidingö. Ja. Det ska vi ha med. Det har många klubbar, absolut. Jag vill bara nämna Lidingös avslutning. Mm, nej, men den är väldigt stark. Det är Pojantetti där som också går på det norra vägvalet som ligger helt själva där. Ja, just det. Men annars så är det en stor klunga nu bakom som jagar tätlagen. Din känsla, och vi ser där också att Simona Eberstolt för Tampere Pyrentö är ju en fantastisk talang. Schweiziska har ju krossat i junior-VM-sammanhang, verkligen. Är ju oerhört löpstark. Jag tror just Vin Kärnlund får slita nu. Men de kan också, i och med att det är så öppet här, så tror jag nästan de går ihop faktiskt. Jo, det är väldigt öppet här. Men det är ändå kul att se. Jag menar, Simona är väl den som kanske har den starkaste löpkapaciteten utav de två. Här, då. Det är båda två. Båda två, ja. Och det är Simona Eberstolt som kommer först här. Det är rött och vitt, Tampere Pyrentö och Josefin Kärnlund för OK Tisaren. Det är läckert. Två lag här framme. De springer bra, bägge två så här långt. Mm. Väldigt, väldigt bra. Och två timmar har nu gått sedan starten förresten. Exakt två timmar. Här skulle de vara på två timmar och två minuter. Tidsschema stämmer väldigt bra. Det måste jag säga. Absolut. Det är väldigt kul att konstatera. Här har vi drönarbilder nu. Här ska man alltså ner över det här kanten, kan man springa på det också. Och här ser vi väl att hänga med nu. Josefin Kärnlund. Det har gått riktigt, riktigt fort. Simona Eberstolt nere mitt i bild just nu och så Josefin Kärnlund uppe på vägen. Så hon springer lite längre på vägen. Ja, det gör hon. Ja, hon trycker på bra nu, Simona Eberstolt, för Tampere Pyrentö.
Mm, så vi kommer att ha ett ensamt lag kanske här inne vid varvningen. Ja, det är absolut känslan. För när de väl har tagit sig över det här hygget och upp på vägen här så är det ju är walk in the park faktiskt fram till varvningskontrollen. Ja. Och Simona Häberstål då för Tampere Pyrente över bron och alldeles strax då in här på Trolla Center. I ledningen alltså, Tampere Pyrente med Simona Häberstål. Ja, ser ju verkligen pigg ut i löpningen fortsatt. Ja, verkligen. Och nu är frågan också, hur har Josefin gått med för länge? Eller har hon fortfarande krafter och släppt ryggen i tid så att hon orkar med den här avslutningen? Precis. Det blir väldigt, väldigt intressant. För att det är en tuff avslutning alltså. Här kommer Josefin Tjärnlund. Gjort det väldigt, väldigt bra. Och in genom arenaområdet då. Tisaren alltså på andra plats just nu. Med avslutning kvar här av den tredje sträckan i damkaven. Ja, där de håller samma tid. De håller avståndet. De var 2.18 förut och nu 2.15. Men det är utdraget det här. Kåre Alfta Ösa. Och här kommer också Hiden Katajet vara väl. Ja. Precis. Men Lena Eliasson har fått släppa. Ja. Mot passagen här med Miri Trane Öden för IFK Göteborg. Fredrik Stalzo med Marianne Andersen. Och det här gänget då, de här fem lagen, sen en liten lucka ner till Hiden Katajet, utan lucka ner till Ponke Schansta. Men 2.20 efter ungefär, 2.20 efter täten, Tampere Pyrente och Simona Häberstål. Och vi kikar lite grann då här. Ser ni då utgången efter varvningen. Och ni ser själva att nu är det lurigt här. Ganska litet område men ändå. Det är inte lätt när det är sluttningen där. Det är väldigt, väldigt knöligt och mycket sten och mycket branter. Men här är lite intressant. Här delar de på sig nu. Jag skulle väl säga att det vägvalet Josefin tar här känns väl något bättre. Där hon får en ganska så... Ja, behöver inte ta lika mycket höjd, går över på stigen och får en bra och säker nedgång till kontrollen från stigen. Det blir lite värre tror jag för Simona när de kommer uppifrån. Men jag tror att hon går hela vägen upp till stigen. Ja, hon går nog hela vägen upp, ja. men sen så ska hon rätt ner i slutningen. Det är lite lättare att veta för Josefin tror jag, ingången där. Nu ser ni att Simona Häberstål har varit där nere och... tog alltså stigen hela vägen runt och gick upp nästan faktiskt vid nästa kontroll där och tog den rätt på bara. Snyggt! Ja, hon gjorde det riktigt, riktigt, riktigt snyggt. Och sen ser ni Josefin Tjärnlund då för tisaren kommer in där på skrå emot branten. Verkar också ha full koll på det hela. Ja. Sen så gör väl den stora klungan här lite annorlunda vägval där de går mer rakt på och får mer grönt och mer sten. Ja, verkligen. Lite mitt emellan vägval. Känns liksom. Inte så genomtänkt faktiskt. Nej, ja, känslan är ju att fick Josefin den där. Ja, det fick hon. Ja. Eller? Nu stämpar hon vid sistkontrollen. Simona Häberstål alltså för Tampere Pyrente. Är första lag på väg ner till växling här. Ännu ingen Josefin Tjärnlund och tisaren vid förvarningen. Så att Tampere Pyrente kommer ha en klar ledning här i växlingen med två sträckor kvar. Saila Kinney, Vendla Harjo. Där har ni avslutningen för Tampere Pyrente. Två landslagslöpare som i fjol... Bägge var inte aktiva på grund av barnafödande. Men nu är de tillbaka bägge två. Så att det är två både rutinerade och duktiga orienterade kvar. Nu stämpar tisaren också vid förvarningen. Så att tisaren och Josefin Tjärnlund också på väg ner. Men applåder för Simona Häberstål. För Tampere Pyrente. Den här supertalangfulla schweiziskan. Som för Tampere Pyrente till ledning efter tre löpta sträckor. Sätter ner pinnen där Simona Häberstål och så rundar de bort då och syns ju inte att de har sprungit 9,8 km här sträckan. Oerhört pigga ben fortfarande. Ja, verkligen. Otroligt imponerande. Ja, han har gjort en fantastiskt bra sträcka här Simona Häberstål. Men däremot har vi nästa växling för nu över bron där borta nu kommer hon Josefin Tjärnlund för OK-tisaren. Som nu är på väg mot växling. Och nu är det Lovisa Persson som ska springa den fjärde sträckan för tisaren. Så de har Andreas Svensson på den sista sträckan för resten tisaren. Inget ytterligare av i förvarning. Så att de här två lagen...
Även KV och Hidinkätäjat har varit vid förvarningen. Fyra, respektive 4,5 minuter efter. Men här kommer då den här kvartetten med Pojantepti, Fredrikstad, Kåre och Göteborg. Och det är man 3 minuter, 18 sekunder efter. 3 och 18 efter. Mm. Kan ju slå fast det att Simon Erbersold har haft ett något högre tempo överallt. Ja, det har hon haft. Ja. Det har syns. Men här på slutet så är det inte bara ett högre tempo, utan det är kloka beslut i vägvalen som har gjort att hon har dragit från en minut här. Mm. Nu ska vi se här. Nu stämplar. Vi gjorde en snabb förflyttning där för att det blir så spännande här, Kajsa. Så att nu passerar Tampere-Bynt ute vid den här 135. Du har knäppt klockan, va? Ja, den står. Hon tog en rejäl gammaldags kompasskurs. La plattan på handen och bara stegade iväg. Full kontroll. Väldigt självsäker ut faktiskt. Och vad hade vi nu? Det var ju alltså 1.14 var det väl ner till tisaren, alltså vid växlingen där. Och en minut uppe nu, va? Och det är väl så att det här är en online-kontroll också, så att ni har lite koll på det där hemma också. Och nu börjar regnet tillta lite mer här ute i skogen. Och ner snyggt säkert, stämt där. 2.19 noterar vi där. Men det innebär att hon tappat en minut och 5 sekunder då från växlingen. Saila Kinney alltså, applåder hörni för Tampere-Pyrintö, först in till växling efter 4 sträckor av damkaven. Vendla Harjo väntar nu på den femte och sista sträckan för Tampere-Pyrintö. En snygg sträcka, en jättefin sträcka av Saila Kinney. Och då drar vi igång klockan. Och här kommer alltså vi förmodligen över 3 minuter innan vi har nästa lag in till växling. Och Pojantepti, som jag sa, de har som bäst en femte plats i 10 mila sammanhang damkaven 2014 och 2017. Nu är de en tvåa med en sträcka kvar. Ja, och det blir ganska många sekunder här nu som Pojantepti får på tisaren här när kartan kommer lämnas över. Ja, Lisa Persson är trött. Ja, absolut. Så Heine Wennman upptäcker och trycker på lite extra ut där mot kartplanket, tror jag också. 4.35 ner till 4.48. 13 sekunder efter är tisaren då efter Esko Pojantepti där. Det kommer bli 10 sekunder till innan kartan är överlämnad, tror jag. Ja. Tittar här då strax innan dubbelstenar serien i 16 där Kajsa och Rickard sitter. Men ser lite misstag här från Vendla Harjo på den 15:e kontrollen. Hon får inte den där stenen direkt, utan här rinner iväg några sekunder. Ja. Några sekunder. Ja, hjälper oss till att försöka skapa lite spänning i alla fall. Men de är lite väl små, de här misstagen, för att det ska bli riktigt spännande i den här stafetten. Ja, så är det ju. För Tampere-Pyrintö och Vendla Harjo som så här långt har löst det här fantastiskt bra. Mycket, mycket imponerande. Rutinerade Vendla Harjo kommer här nu genom arenan och ger en varm applåder nu med avslutning kvar. Nej, men hon är för här kommer Gemple. Ja, då håller hon jämnt. 4.21 efter var 4.28 eller något sånt där förut. Jajamän. Så man talar Gemple haft ösa. Här ser hon. Fin andra plats. Klär låg på väg in här då. Lisa Risby. För OK Kåre. Och så Svetlana Mironova för KV. Så här kommer de. Tampere-Pyrintö från Finland alltså. Segrare damkaven 2019 i Glimåkra, Östra Göinge och Skåne alltså. Lotta, Karola, Annie, Maja Finke, Simona Erbersold, Saila Kinney och Vendla Harjo. Fjärde segern i historien för Tampere-Pyrintö alltså i 10 mila och damkaven. Ett supergrattis till Tampere-Pyrintö. Natalia Gempele på den sista sträckan för Alftösa blir tvåa, och då kommer man betydligt närmare på slutet där. Ja, hon har sprungit oerhört starkt de här sista kontrollerna. Verkligen ryckt ifrån de här övriga. Men hon hade ju bara en halv minut till de övriga lagen här innan vid varvningen, och nu är hon ju långt, långt före. Ja, verkligen. Men Göteborg är på väg mot en tredje plats. Och vad har vi Kåre då någonstans? Nej, hon är efter Camilla Olausen faktiskt. Jajamän. Ja, så är det. Så Fredrikstad är på väg mot en fjärde plats. Kåre mot en femte och, eller Kåre mot en femte och KV mot en sjätte. Men Göteborg blir trea.
Här har ni annars hur det blev i damkaven 2019 i Glimåkra och Skåne. Och nu regnar det. Ja, rejäl skur. Väldigt vilken skur det blev. Ja, och dagens första rejäla skur över Glimåkra. Här har ni svart på vitt. Om ni så vill. Tampereen Pyrenta har vunnit före Altösa. OK alltså. Så blev det i toppen. Och som vi ser där, Tove Alexandersson, Stora Tunåka på 17 plats. Men Tove klart snabbast på den femte och sista sträckan.